Hej, välkomna till Luigi's Mansion 3! I förhållandet så åkte jag upp till våning nummer 10 och gick in i en pyramid bland annat. Vi träffade även ett spöke i pyramiden som lyckades lura oss ner genom en fallucka ner till källaren av pyramiden. Idag så ska vi försöka ta oss igenom källaren och kanske till och med besegra detta spöket då, så njut av videon! Har vi något... Oj, vad händer nu? Handen rör på sig och... Oh shit! Aj. Den vill man ju inte ha att göra med faktiskt. Ja, den går runt där. Åh, den tar sönder... Kan jag gå runt så? Den verkar ju ta sönder lite av... Lite av det här, eller? Gjorde den inte det? Det såg ju som att den gjorde det, men det kanske den inte gjorde förresten. Jag vet inte. Här kan vi i alla fall göra så. Oj, nu kommer en till sten. Oj, vad händer? Oj, en mumie till! Oh shit! Vi kan sova, boom! Så trillar han ner, så kan vi ta tag i den. Kom igen då, kom igen. Tjoff, bra. Då ska vi se, är det en vanlig, ett vanligt spöke igen? Nej, det var det inte, det var någon... ett lila spöke var det. Oh shit, han är ju... en liten rackare alltså. Vad är han just nu? Det vet man inte. Where are you? Och där är han ju. Han gömmer sig typ ju. Han är en liten rackare alltså. Vad är han nu då? Where are you? Oh, där kom en sten. Hello there. Jag vet inte var han är just nu, alltså han gömmer sig hela tiden. Och där borta är han ju. Hur ska man hitta honom då? Han är ju skitsvår att hitta. Om man inte typ kan göra så, eller? Vad är han? Där! Åh, nej! Jag missade. Oh my god, vad jag suger. Kom igen, så bra. Och så tar vi honom. Gäller att man får in honom nu, för han är lite rackare som sagt. Kom igen. Kom igen då. Så jag gött. Han var lite svår. Oh shit, en boll. Okej, de här stenarna, jag vet inte vad det är som får dem att åka, men... ibland åker de bara liksom... Kan man nu bara gå in dit? Eller är det något annat man måste göra typ? Man kan inte göra någonting med den. Oh shit. Okej. Det är ju en sån där man kan öppna faktiskt. Det skulle kunna finnas någonting i det annat tekniskt sätt. Och så är det ju ett till rum också faktiskt. Som vi inte har gått in i ens. Så det kanske vi ska testa. Eller nej, vänta, vi har varit där. Eller va? Var det där från vi kom kanske? Ja just, vi gick ju in i det rummet. Eller från det rummet, just det. Då så, då går vi in i dörren här uppe. Oh shit, den vill vi gärna undvika. Yes, vi stiger in hit då alltså. Nu ska vi se, vad är detta för rum? Det är lite sand. Och så ser jag någonting där uppe. Kan det vara att man ska göra så? Nej. Vad är detta? Ska man göra så kanske? Det funkar bättre. Okej. Nice. Jag tycker även att det är någonting typ bakom här, eller? Är det inte det? Jag vet inte. Nej, kanske inte. Dock så kan vi göra så. Boom. Åh, det var en spindel. Nice. Då sög vi in den, bra. Ska se, kan vi ta den? Gött. Här var det mycket sand alltså. Här kommer vi nog behöva suga in all sand förmodligen. Och oh, nu stängdes dörren. Det är ett klassiskt knep. Och oj. Åh, vi måste fylla dem. Vi måste hitta rätt former liksom. Den där var ju inte ens en form. Åh, det kommer på. Alltså det kommer liksom... vänta, vad är det här nu då? Den ska in där va? Ja. Det kommer ju gift liksom. Så vi måste ju göra det på tid här. Så vi inte hinner dö liksom. Där får vi en till sån här form. Okej, boom. Nice. Gäller ju bara att hitta rätt färg liksom antar jag. Eller form eller vad man ska säga. Kom igen. Så. Har vi någon mer form här borta? Ett hjärta har vi. Nice. Nu ska vi se. Kom igen nu då. Vad har vi i resten? Kan det vara någonting här borta? Nej. Det verkar det inte vara. Då går vi vidare till andra sidan av rummet. Nu ska vi se. Oj, där var ju en sån. Ja, nice. Då sätter vi den där uppe tycker jag. Kom igen. Sitter den där eller? Ja, det gör den. Nice. Då ska vi se. Kan vi hitta någon mer nu? Där har vi ett hjärta. Bra. Mycket bra. Då ska vi se. Vad är det egentligen här borta? Det verkar vara en kista här. Och där har vi en till sån här boll. Bra. Tar vi den med. Tjoff. Det borde vara en till nu va? Som borde vara här någonstans kan jag tycka. Men det är den inte just nu. Aj. Vad skulle den kunna vara? För nu har jag ju kollat runt här överallt nästan. Och den verkar ju inte vara här. Jaha. Okej. Det är ju roligt. Kan det vara i det förra rummet? Eller typ i Ranna eller någonting? Nej. Kan man gå bak? Det kan vi. Oh, där var den ju, nice. Okej, bra. Nu gäller det. Kom igen nu. Snabbt, Luigi. Snabbt. Vad är den där? Så, tjoff. Kom igen nu.
Det borde väl sluta nu med giftet, va? Det verkar sådär, yes, det är borta. Gött. Och där har vi en staty med någonting i handen. Eller nej, det kanske inte ens är. Vi kan kolla i domma. Oj, där har vi en. Vad är det för något? En till sån här. Vad ska vi med den till? Jag vet inte. Lite pengar, ja. Det kanske är till ett annat pussel sen då. Vad händer om vi gör så här nu då? Om vi drar ner den armen. Då kommer någonting att hända förmodligen. Så brukar det vara när man drar ner en arm i ett i en pyramid. Det kommer en till sån där. Okej. Okay. Så snart kommer ju... Åh, då kommer ju det här rummet fyllas med sand. Så att vi kan ta oss upp dit förmodligen. Det är det som är sak, det är det som är själva grejen tror jag. Men frågan är vad denna är till för. Det måste ju vara något... något i det här rummet liksom. Som man ska göra för att få någon gem eller liknande. Men... vet inte vad det är, vad det är man ska göra liksom. Ja, där. Just ja, den. Det var ju ett hål där innan, ja. Det kommer jag ihåg nu faktiskt. Så där. Då får vi en ett till rum ser det ut som. Och där, ja, rum och rum vet jag inte, men vi får en gem i alla fall. Det är ju väldigt bra. Vi har bara en gem kvar nu faktiskt. Det är ju oh shit, här har vi en mumie också. Boom. Trillan? Nej. Så. Och så, oj, whoops, och så suger vi in hans papper. Kom igen, let's go. Tjuff, sådär. Ska vi ta upp guldet här med. Det kan ju vara bra liksom. Oh, kolla, det är ett guldspöke ju, det är ett guldspöke. De är väldigt bra faktiskt, eller de ger mycket pengar. Så det gäller att vi suger in den här snubben. Kom igen, let's go. Lite till, mycket jag har nu, 100. Nu kan vi köra lite slams. Wow, jag kommer få in honom på en enda, wow. Det var ganska bra alltså. En enda, ja, liksom... ett på ett försök egentligen, first try, det var inte dåligt. Yes, så där. Vi har en guldklimp här borta också som jag gärna vill ha. Sådär, gött. Då kan vi gå ner till det här rummet. Frågan är vad vi ska göra nu egentligen, för det kommer inte börja fyllas än med sand, eller? Eller jo, det kanske det, ja det gör det lite faktiskt. Men ja, nu har vi ju lite sån här vi måste ta hand om först och främst. Lite mumier. Och ja, det får vi väl ta och göra då. Är det vanliga spöken bara typ, eller? Ja, det verkar sådär. De är ju hyfsat lätta ändå liksom. Det är bara att köra lite slams. Sådär någonting. Nice. Jag har tagit hjärta med. Här är ett vanligt spöke. Och ska vi se här. Är det typ som Gibdos de där att de tar tag i en, eller? Det är inte så roligt i så fall. Bra, nu fick vi honom. Oh, shit, det var en sten. Så kan det gå. Okej, nu gör vi sådär. Och så gör vi boom. Kan vi suga in honom också, va? Eller? Nej, det kunde vi inte ens. Han är lite... ja, han gick lite dåligt på, men nu ska vi se, nu är han nere. Bra. Och så suger vi bort honom, han sån här skit. Bra. Nu ska vi se här nu. Åh, nu är den sån där, ett lila. De är lite farliga. Och kom igen, ta honom. Kom igen, Luigi. Bra, så ja. Och så drar vi in honom. Gäller att vi inte tappar bort honom nu. Kom igen. Och så lite slams. Gött, sådär ja. Är det något spöke kvar nu ens? Det borde det eller vara, men... jag vet inte var den är. Kanske i denna, för det är bara den, det är den enda som är kvar typ, eller? Oj, vad händer? Oj, det kommer en till sten. Oh shit. Men vad är det vi ska göra egentligen här? Kan vi typ skjuta på det här, eller det kanske inte hjälper? Kan vi gå upp här då? Nej. Oh, där var den ju, där var den sista. Okej, okay, kom igen då. Hit med dig. Men vad gör han? Han går ju in där. Så kan vi ta det. Där kan det inte vara. Okej, okay, kom igen. Boom. Är han inte här nu? Där är han, okej. Okay. Boom, så bra. Och så drar vi in honom, gött. Ska vi se här, kom igen nu då. 80 har nu, det borde ju räcka. Så där ja, gött. Ja, nu var det slut på spöken. Frågan är hur vi ska täppa för det här hålet liksom helt. Kan det vara någonting med denna? Jag vet inte. Jag menar, nu har vi varit i alla rum egentligen ju. Så, vänta, oh, vänta, ska det vara någonting på denna typ? Det är klart, det ska det vara. Det verkar vara en polterpapp, eller polter kitty, eller vad den heter. Och det är polterpapp, tjena. Vad är det vi ska göra med den här? Oj, vad gör han? Han åker runt den väldigt snabbt, och då får vi lite guld. Det var ju väldigt bra. Problemet är ju bara nu hur vi ska fortsätta här nu, för det vet jag ärligt talat inte. Jag menar, nu har vi varit... oh, vad var det? Det är ju någonting annat ju. Det är papper. En toalett? Vad är det här? Jaha, var vi i toaletterna? Money, money. Det var ju väldigt intressant. Men
Vart ska vi gå nu egentligen? Kan vi kolla mappen? Har vi någonstans att gå på mappen? Det är ju det där rummet, men var har vi inte varit där inne? Snake Chamber. Det är väl bara en annan level, va? Om vi går ner en level, hur gör man det? Så? Nej, inte floors. Level, så. Vi kanske inte... Eller va? Har vi inte varit i det rummet? Det kanske vi inte har då. Oj. Ja, då får vi väl gå och kolla det. Jag trodde att det var där vi kom ifrån, liksom. När vi gick in i det här rummet, men det kanske inte var. Nej, det är det ju inte. Det är ju ett helt annat rum. Okej, intressant. Vi har lite sand, ett ägg. Jaha, och lite kobror kan man säga. Lite ormar i alla fall. Oh shit, fick jag dem? Jag tror jag fick en i alla fall. Okej. Vad finns det här? Oh, ännu mer ormar. Det är väl bara suga in dem då, antar jag. Men vad är det vi ska göra egentligen? Det är jag inte är med på riktigt. Vi måste ju ha någonting här liksom. Men det är ju någonting med den. Vadå, ska vi bara ta oss upp till den eller vadå? Är det det som är grejen? För det är ju ganska lätt i så fall. Kan vi suga in dem här också kanske? Nej. Det är bara att putta på sanden så här. Så. Ska vi väl ta oss upp? Nej, det kunde vi inte. Jo, så. Oj, vad händer? Den åkte ner. Jaha. Ja, det var ju roligt. Nu kommer en till där borta. Som skjuter ut en laser. Det där är inte bra. Det där är inte bra alls. Oh shit. Vi får akta oss för lasern också. Men, nu har vi en kobra bakom oss. Det är ju inte alls så bra faktiskt. Då drar vi bort den. Kom igen, Guigi. Dra bort den. Så är bra. Vad är vi ska göra nu egentligen? Vi måste ju... hur ska vi göra nu? Vi måste ju på något sätt stoppa de här. Kanske genom att... Oh shit. Kan vi inte ta bort de här? Jo, så. Nu fick vi bort den. Okej, nice. Då får vi göra likadant här borta. Skjuta på de här. Det är bara det att det är massa ormar överallt. Och det är ju inte så optimalt. Men vi får väl bara vänta på sand liksom. Aj, det där gjorde ont. Kom igen, upp nu Luigi. Upp Luigi. Ja, men vi måste ju ta oss upp där. Kom igen. Så, den gick sönder bra. Okej, nästa. Inte mer ormar nu, tack. Och så kommer en sån där grej. Wow, det är ju perfekt verkligen. Och det är bara den kvar nu. Det är bara den här kvar. Oj, nu är jag fel. Nu stressar jag här. Så, vi fick den. Wow, vad tur vi har. Wow, vad tur vi har. Det var den sista kedjan. Och vi lyckades. Det var väl tajmat. Ja, nice. Då ska vi se, vad händer nu då? Nu kommer den tillbaks där. Ja. Får väl testa att ta oss upp där igen då. Kan ta bort Guigi igen. Hur ska vi gå upp? Det är lite krångligt. Får skjuta in sanden här, så. Det funkar det. Nu ska vi se då. Nu drar vi ner armen då, antar jag. Så. Och så händer det någonting. Ja, just det, ja. Det är klart. Den här kommer väl... Ja, den sista delen där kommer väl täppas för då. Så där, ja. Gött. Ja, då borde det från och med nu liksom... nu borde ju sanden börja stiga i rummet. Och då måste vi vara lite snabba nu, tror jag. För annars så kommer ju den här dörren täppas igen, kan jag tänka mig. Ja, det är väl på väg nu liksom. Ja, då ska vi se. Då får vi väl bara ställa oss längst upp här. Och så... Ja, och så är det bara att vänta. Eller? Nej, det är lite fight också. Det är klart. Det kan ju inte... Det har tagit väldigt lång tid annars. Jag menar, det har varit ganska tråkig gameplay om det bara var att vänta, antar jag. Nu ska vi se. Ännu mer spöken här. Bra. Oh shit. Nu tappar vi HP också. Det är inte särskilt bra. Okej, så där. Tar vi honom här också. Perfekt. Nu har vi en bakom oss. Kom igen. Boom. Bra. Så där. Och så tar vi in den sista. Kom igen. Sådär, ja. Gött. Det kommer mer och mer spöken, verkar som. Okej, upp med dig. Här, bra. Så. Och så tar vi honom. Vi måste gå runt. Kom igen. Sådär. Nu börjar rummet fyllas på här, alltså. Det är inte så mycket plats kvar för något annat än sand snart. Okej, kom igen. Tar vi honom också här nu. Vad är han? Och jag får inte suga in för mycket sand heller. För det är ju inte så bra. Sådär. Och jag fick båda två. Perfekt. Okej, kom igen nu. Nu får vi drinna dem. Oh, här har vi en till snubbe. Jag vill inte ta damage. Okej, så bra. Fick in båda två. Och så tar vi den sista här då. Kan få honom. Så gött. Och så en liten slam. Nu vill jag bara ta mig upp här nu, tror jag. För nu är vi ju... Ja, nu är vi snart uppe här ju. Frågan är... Om vi kan... Vad som händer om vi bara väntar nu liksom. Är det tanken att vi ska göra det? Är det kanske inte ens... Nej, det slutar ju fyllas på nu till och med. Okej. Okay. Ja. Men det finns inget mer att göra här, va? Typ i det här hörnet eller någonting.
Jo, eller? Är det inte någonting här? Det känns ju som att det skulle kunna vara det, typ, men... Ja, jag tror inte att det är det, faktiskt. Och om det är det så får jag ta det lite senare. Eller liksom, när jag kommer tillbaka till den här våningen. Ja, vi går in i dörren då. Så ska vi se vart vi kommer. Ännu en trång korridor ser ut som. Det blir ju roligt då. Nu ska vi se, lite HP här, det är perfekt. Det behöver vi just nu. Lite spindlar, sådär. Finns det något i dem? Vi kan väl kolla, antar jag. En peng och... oj, en guldspindel. Gött, ännu mer pengar. Ja, så lite HP, perfekt. Då ska vi se nu, vart kommer vi nu? Om vi går upp här, oj, vad hände? Oh shit, vi måste springa. Let's go, vad händer nu? Oh, vi måste bara fortsätta springa, okej. Okay. Nu ska vi se här, nu gäller det att akta sig för spindlarna. Åh, nej, oh my god, vad nära den här var. Oh shit. Där får vi pengar, gött. Och en spindel också på köpet, perfekt. Tre spindlar till och med. Ja, och lite fler spindlar där. Kan man göra någonting med denna? Eller? Det verkar sådana ju. Så där får vi lite cash eller någonting. Nu ska vi nog tända eld på den här facklan. Och så ska vi tända eld på spindelnätet här. Då blir Spider-Man arg. Vad är detta för någonting? Det är ju en bild på mig själv. Eller på Luigi liksom. Jag antar att vi ska ta oss in där då. Ja, jag måste ställa mig sådär. Aha. Wow, wow, wow. De hade prediktat att vi skulle vara här alltså. Och nu är vi tillbaka här, ja. Och där är hon ju. Jaha. Okej. Okay. Intressant. Vad ska hon göra nu då? Hon sticker ut. Intressant. Alltså nu är vi tillbaka i samma rum som vi var från början. Eller liksom första rummet egentligen. Det är ju väldigt intressant. Nu ska vi se vad hon är då. Det är ju själva frågan alltså. Ja. Vad kan hon vara? Oh, där är hon. Oj, oj, oj. Nu ska vi se då. Hur ska vi få besegra henne, frågan? Det, ja, jag vet inte. Oj, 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 nu kommer sand. Aj. Tjena, tjena. Ja, ska vi se. Vad gör hon egentligen? Oj. Sand. Oj, vad händer? Byggde hon den där typ? Ja, det gjorde hon. Intressant. Hur ska vi göra för att besegra denna bossen, är frågan. Så, det gjorde ingenting. Jo, det fick hon att försvinna. Det är ju bra. Oj, nu gäller det att akta sig här. Okej, boom kanske? Nej. Det kanske inte var vi som fick henne att försvinna innan. Det kanske inte var... Åh, vi ska göra sådär! Vi ska få bort hennes ansikte typ kanske. Och allting kanske... Ja, vi kanske bara ska suga in alltså hela huvudet här typ. Det kanske är det som är tanken. Okej, vi tar hjärtat här först. Kom igen. Sådär. Är det den man ska göra nu? Jag vet inte. Det är bara att pröva antar jag. Oj, nu försvann hon igen. Alltså, hon är ju lite jobbig för hon försvinner hela tiden. Eller hon går bort liksom. Oj, okej. Och där är hon ju. Okej, kan vi göra så här nu? Nej, det kunde vi inte. Okej, vi suger bort huvudet. Kom igen. Aj, vi tar lite skada också där. Det är ju väldigt roligt. Okej, kom igen. Och där är hon ju. Boom. Nej, kom igen. Det är sand i vägen. Det är en massa skit i vägen. Aj. Okej. Och nu är hon fri. Kom igen. Boom. Nej, fick jag henne ju? Eller? Fick jag inte henne? What? Jag trodde jag träffade henne. Det var ju weird. Vad är hon nu? Åh, nu är hon tillbaka i den där skiten. Oh, man kan... Åh, oh, kolla, man får bara vänta tills ormarna hugger liksom. Och så får man suga in ormarna. Det är så man ska göra förmodligen. Nu har jag inte så mycket HP, vilket är ganska dumt. Men, jaha. Hur ska man undvika det då? Jag vet inte. Ja, vi ska se nu. Nu börjar vi springa. Kom igen. Sådär. Kan vi ta bort ormen, eller? Eller den kanske dör av sig själv, eller? Nej, det gör den inte. Det är fortfarande vi som måste få bort den liksom. Och nu var det två ormar, bra. Och så har vi den andra också, perfekt. Nu får vi väl bara vänta på den igen då, vad gör hon? Hon går bort dit. Aj, hur ska jag... Jag fattar inte hur jag ska undvika det där, seriöst. Jag fattar inte det. Och just det, vi har ju faktiskt en golden bone nu. Som jag egentligen kanske inte skulle vilja använda just nu, men... Ja. Nu gör vi väl det då. Men jag fattar inte hur man ska... Undvika just den där attacken liksom. Den är ju väldigt krånglig. Men ja, vi får väl göra sådär bra. Okej, nu ska vi se, kom igen. Nu ska vi se här. Nu ska vi nog bara akta oss för de där, va. Ja, och så kan vi göra så perfekt. Om jag är riktigt bra just nu här, så kanske jag till och med kan få in henne på ett försök typ. Nej, kanske inte kan. Jag vet inte. Vi kör lite slams. Sådär, 140. Ja, nästa gång kommer jag få in henne helt. Det är jag ganska övertygad om. Men nu ska vi försöka att inte ta någon damage alls.
Det vore ju ganska bra om vi kunde det. Förmodligen kommer ju inte det hända nu då, men man kan ju hoppas liksom. Oj, nu är det en ny fas här ju. Vad ska jag göra åt det liksom? Jag vet inte. Man måste ju liksom försvinna helt typ. Hoppa, bra. Oj, det var nära. Nu ska vi se, nu måste vi suga in den här. Kom igen. Bort med håret och allting. Det verkar inte ens funka typ. Okej, nu kommer hon. Man kanske ska hoppa där typ när hon kommer där. Det är ju möjligt att det är så. Okej, funkar det här eller? Jag vet inte. Det verkar inte riktigt som det. För det händer typ ingenting när jag suger på ansiktet där. Nu måste jag hoppa. Man ska nog inte ens hoppa. Man ska nog bara hoppas att hon inte träffar den liksom. Det är nog så det funkar. Ja, kom igen nu, akta oss nu. Nej, bra där, bra. Va, den fick inte ens ont. Okej, du måste slå där inte sand antar jag. Okej, kom igen nu då. Bra där. Bara att dodgea nu då antar jag. Så, och så kan vi suga lite. Nej, det hjälpte inte. Då ska vi se, nu är hon där. Ja, det var en hand. Trevligt. Okej, kom igen nu då. In med sanden. Så aktiverar oss nu. Sådär. De fick inte ont. Där fick de inte heller ont. Okej, kom igen nu då. Kom igen. Det är svårt där. Shit, vad händer nu? Okej, hopp. Perfekt. Alltså, detta är en ganska svår boss ändå, alltså. Jag vet inte vad man ska göra riktigt. Det är det förmodligen. Men, hur fick inte den där ont? Jaha. Okej. Tack, spel. Nu ska vi se här. Nu måste vi hoppa. Hopp. Perfekt. Och så kanske vi kan göra så, eller? Det hjälper knappt för nu kommer ormarna. Vad händer? Hon gör den där, bra. Okej, nu ska vi se. Nu måste vi bara akta oss för de där sakerna. Så där. Och så kan vi gå in och så boom. Nu tar vi henne, kom igen då. Nu måste vi bara få in lite här nu, kom igen. Bort med henne. Hon ska inte få leva nu, kom igen. Och så kör vi lite slams, kom igen. Snälla säg att det funkar nu. Så där gött. Ja, det är en ganska svår boss tycker jag. Det kan vara för att jag aldrig gjort den innan. Det är mycket möjligt, men ja, nu fick vi den i alla fall. Gött. Kan vi ta lite HP här då? Det kan vara bra. Jag har ganska lite HP, även om jag sa att jag skulle klara utan att ta någon skada, men det funkar inte riktigt. Ja, nu tar vi den här i alla fall då. Hissknappen till våning nummer 11 är det va? Det ser ut som det. Tack så mycket för att ni kollat då. I nästa avsnitt så ska vi ta oss upp till våning nummer 11 då helt enkelt. Och så ska vi se vad som finns där uppe. Jag vet ju faktiskt inte det alls just nu. För jag har ju inte kört längre så här liksom. Så det ska bli intressant. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så det blir gärna like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!